Något riktigt pass har jag inte. Jag vet inte hur gammal jag är. Men jag tycker i alla fall att jag fortfarande är en ung flicka. När jag var liten reste min farmor runt på marknaderna och gav föreställningar. Mycket fina föreställningar. Jag gjorde saltomortale och andra konster. Och när mamma och pappa dog tog en tysk fru hand om mig och började ge mig lektioner. Det var bra. Jag växte upp och så blev jag guvernant. Men jag vet inte varifrån jag kommer eller vem jag är. Vilka mina föräldrar var. De ens var gifta. Det vet jag inte. Jag vet ingenting. Jag skulle så gärna vilja ha någon att tala med. Men jag har ingen. Jag har ingen alls. Men nu räcker det. Jag går. Du, Jeppe Hårdov, du är en mycket klok kar och en mycket hemsken. Kvinnorna måste älska dig vansinnigt. Ljushuvudarna är så dumma allesammans. Jag har ingen att tala med. Jag är ensam. Alldeles ensam. Jag har ingen i hela världen. Och vem jag är. Varför jag finns till. Det vet jag inte.